Hej från Leksands IF. Det börjar dra ihop sig, hör ni. En som längtar till SHL-säsongen, det är den här killen. Excitement. Obviously we had a strong squad last year and we were just hoping to kind of leapfrog and continue that. There will be some difficult times with any season where, you know, maybe we're not playing our best hockey or things happen, we get banged up or, you know, we're just not getting the bounces. It's going to happen over this season. But I think we got a good group of guys that are level-headed and understand that we've been through it before and we've been, you know, in a situation where we feel we're right there to be in the semifinals, competing to, you know, be in a championship series. So I think it's a confident group that's, you know, eager to see how the start goes and hopefully put ourselves in the similar position we did last year. Vårt damlag har spelat en träningsmatch så här långt mot Brynäs. Så här säger Ella Lindmark om den matchen. Ja, jag tycker ändå vi gör det hyfsat bra. Det är första matchen, träningsmatch och så. Sen att poängen inte riktigt var med oss, det är en annan grej. Men vi kommer in i matchen mer och mer. Och man märker på första perioden att det är liksom vår första match och så. Men andra gör vi ett bra jobb. Och ja, sådär. Du sa att det alltid är lite extra pirrigt med den här första matchen för säsongen. Mm. För din del så var det också första matchen här i Leksands IF. Berätta lite, hur har första tiden här i Dalarna varit? Nej, men jag tycker det har varit bra. En förändring såklart. Jag har ju aldrig riktigt bytt klubb och så. Och speciellt nu när det är 10 timmar hemifrån. Det är lite nytt. Men jag trivs jättebra och alla i laget är hur sköna som helst. Innan grundserien i SDHL drar igång så ska ni spela ytterligare en träningsmatch mot dammotstånd, mot Djurgården den 8 september. Det är en bit dit. Vad framförallt behöver ni fila på fram tills dess? Ja, vi har ju inte gått igenom allt riktigt än. Just nu håller vi på att träna lite powerplay och boxplay och sånt där. Men jag tycker att vi kan egentligen fila på allt. Även fast vi har börjat komma in i egen zon, urspel och sådär. Men som sagt, allt kan ju bli bättre. Men jag tycker vi börjar vara där snart ändå. Och 13 september drar serien igång mot SDE borta. 2 dagar senare, 15 september en söndag. Mm. Här hemma i Tiger Arena. Hemma premiär. Hur mycket längtar man dit? Jättemycket. Jag hade gärna fått börja redan imorgon. Det är kul med back-to-back mot SDE också. De är ett fysiskt lag. Roliga att möta. Så jag är väldigt taggad. 2 landslagsuttagningar att berätta. Det handlar om Teresa Radova som ska representera Tjeckien och Kira Yrjönen som är uttagen i det finska landslaget. Och i veckan hör ni ett stort biljettsläpp. Andreas, vi har ju haft ett berätta om det här biljettsläppet. Nej, men vi har haft biljettsläpp idag. Det har varit grymt bra. Bra tryck på det. Vi hade biljettsläpp för medlemmarna igår. Det var likadant. Så att vi känner ju att det börjar truska igång och dra igång här nu. Så det börjar närma sig. Lördagen den 7 september spelas som bekant den första träningsmatchen för herrarna här på hemmaplan, men med lite andra förutsättningar. Ja, det blir lite andra förutsättningar tyvärr. Då. Vi har upptäckt mikrosprickor i vårt sargglas. Så att vi kommer inte att spela matchen i Tiger Arena, utan matchen kommer flyttas till Clas Ohlson Foundation Arena. Men vi kommer fortsätta kvar evenemanget. Vi kommer liksom köra hela grejen som vi har tänkt, men lite under andra förutsättningar. Och vi kommer komma ut med information. Såklart om det. Beklagligt, men så är det. Kan du säga något mer om det tekniska kring de här sprickorna och hur det kan uppkomma? Nej, men som sagt, vi har använt ett rengöringsmedel och ut efter det så har det i de här mikrosprickorna blivit lite större sprickor. Och då känner vi att då i väntan på ett nytt sargglas så kan vi inte spela matchen här i Tiger Arena, utan vi väljer att flytta den till Clas Ohlson Foundation Arena. Och sen hoppas vi verkligen att matchen den 12 kommer att bli av, för vi har nya sargglas på gång in. Har vi. Annars då, Andreas, känslan inför då? Det kryper närmare. Ja, men det kryper ju närmare och det är väl en månad kvar till premiär, hemmapremiär. Premiären är ju lite tidigare på bortaplan, men det känns ju både i huset. Vi var nere i Strömstad i förra veckan med lyckad turnering tycker jag. Så att ja, det är mycket som ska på plats. Det är mycket som ska
fungera, och alla i huset gör ju sitt absolut yttersta för att vi ska vara redo om en månad. Läs mer om träningsmatcherna i våra sociala kanaler. Hörrni, det var allt för nu. Vi hörs snart igen. Ha det bra.